där ni... Jag känner mig som om jag vore på mitt eget födelsedagskalas eller någonting. Bara kompisar. Kompisar i publiken och kompisar på scenen också. Och kompisar i Japan som är med oss i anden på något sätt. Jättekul att ni som är här är här. Nu ska jag presentera min första kompis. Han heter Torbjörn Näsbo.